Hejsan, välkomna till en ny video på min kanal. Idag så är det dags för en till rensningsvideo under den här rensningsveckan. För som inte vet det så har jag gjort en rensningsvecka på min kanal. Där jag lägger upp en video varje dag, en hel vecka som bara handlar om när jag rensar ut en massa av mina produkter. Det kommer bland annat vara mycket smink, men sen kommer också vara hudvård, skönhet, alltså massa olika produkter, nagellack och sånt där. Och jag så hoppas att ni vill följa med under den här liksom rensningsveckan. Och i dagens nästa video är det dags att rensa läppprodukter, alltså jag har så mycket läppprodukter att det är helt galet, alltså ni kommer få se sen, alltså ni kommer bli chockade. Så att jag är lite såhär, alltså det är typ lite rädd för att rensa dem, men det ska bli skönt sen. Men jag vill också bara säga att vi har ju nått 3000 prenumeranter på den här kanalen, vilket är helt galet, tack så mycket verkligen. Och det är för lite ballonger och sånt i bakgrunden. Och ja, och det firar jag med en jättestor giveaway. Hela den här är lådan, alltså den här är verkligen, jag ska upp den här och visa. Alltså det är verkligen knökul, alltså till toppen. Och det är liksom massa smink, nagellack, alltså det är allt här. Det är massa skönhet, masker, alltså det finns allt i den här lådan. Och jag tänker att jag kommer länka giveaway-videon under den här videon. Där jag kommer visa vad som finns i giveaway. Men också liksom se reglerna och lite tips och sånt, hur man kan vara aktiv och sånt. Så jag länkar den videon nedanför. Och sen så länkar jag också, tänker att jag också kan länka hela spellistan med alla mina rensningsvideor. Så länkar jag den också. Och den här giveawayn är på min Instagram. Fanny Superstar heter det, så gå in och tävla nu direkt för ni vill verkligen chans att vinna alla dessa produkter. Men jag är så taggad på det här, alltså för att rensa nu, så jag tycker vi sätter igång direkt. Så det här är bara mina läppprodukter och jag har faktiskt lite mer läppsyl och liksom läppbalsam och sånt. Men jag har också dessa två som jag älskar, en är från Teknik, eller båda dessa läppglans. En från Max Factor som jag älskar och ett från Teknik. Men de använder liksom väldigt ofta, så därför har jag dem i min skrivbordslåda, men de kommer jag såklart att spara. Innan vi sätter igång det så tänker jag bara säga att jag kommer säga hur jag organiserar allting. Det som jag har, liksom nästan alla läppprodukter som är här är använda, liksom öppnade läppprodukter. Men sen är jag typ med undantag vissa läpppennor och sånt är oanvända. Sen så har jag här, i liksom det facket som är här, så har jag alla mina läppsyl och liksom läppbalsam och sånt. Och sen här, alltså herregud, här är alla mina oanvända liksom läppprodukter och så det liksom går hela vägen bak hit bak, alltså helt galet. Jag har organiserat så att alla mina liksom läppglans och sånt är här framme. I mitten här ser jag typ lite oanvända läpppennor, någon läpppalett, lite mindre liksom läppprodukter. Sen har jag alla mina, alltså ton utav oanvända läppstift här. Och sen så har jag liksom om lite läppsyl och sånt här bak, men det har jag typ lite överallt. Men i alla fall så att jag har en del och alltså läppprodukter, alltså det är inte det roligaste, det är bara för att man måste swatcha och jämföra, alltså ja, it's a mess. Men jag känner så att det kommer bli så nice om man har en liksom fräsch läpplåda sen när man är klar. Så det är ändå taggad, men ändå så här fruktar lite. Men jag tänker att vi kommer liksom gå så här. Och jag kommer inte kunna prata jättemycket om alla produkter, jag tror att ni förstår det, som att jag har så mycket. Men om vissa produkter som jag tycker om kommer jag prata om. Alltså det här är så fin ifrån eBay. Jag använder den aldrig, men jag tycker det är så fin med den här rosen, så den kommer jag att spara. Sen så har jag en, oj, en läpppenna. Mega Matte Lip Liner. En röd läpparna ifrån W7. Det som är så himla jobbigt med den här, det är att, alltså, om ni ser, jag kan inte stänga när jag har den här i. Så att jag måste vässa ner den lite, liksom använda den. Så att den kan, så jag kan ställa den upp så här. Sen så har jag tre stycken sådana här mini mega mats, jättesöt, alltså how cute. Jag kan inte upp alla för att de var väldigt jobbiga att få upp här, men alla de kommer jag att spara, tänker jag. Bra typ om man ska iväg, för det tar inte alls mycket plats. Sen så har jag ett läppglans ifrån Oroflido, tror jag man säger. Alltså jag vill, hoppas att ni ser att det liksom det läcker här. Så synd, för att jag tycker om att det liksom är en spegel här och också att det liksom lyser här, men jag använder det aldrig. Bara för att det läcker, man kan liksom typ inte ha det i handväskan eller någonting. Så man kan inte få liksom funktionen av den. Men sen också, alltså jag använder aldrig, jag har ju så mycket så att jag har funderat på flera rensvideor om jag skulle ge mig av den, och nu känner jag att nu gör jag faktiskt det. Sen så, och här älskar jag från Makeup Store, alltså hur snygg. Det här kommer jag att spara. Jag har en, och den här, nej. Jag tror faktiskt att, eller kommer jag använda den någon gång?
kanske om vi ska göra någon typ sminkning. Ja, den ser ut så länge och så får jag se hur det känns. Men så länge i alla fall. Så den ser ut den. Sen så har jag min enda läppprimer ifrån H&M. Den tänker jag att jag kommer spara. Och sen så har jag en sån här gloss ifrån Makeup Store. Den tänker jag också att jag kommer att spara. Sen har jag massa produkter från H&M. Jag har 3 stycken läppglans och sen har jag lite läppstift här. Och jag tänker att jag kommer spara allihopa faktiskt. Jag tycker verkligen om dem. Ja, jag vill faktiskt spara alla. Alltså den här är så... För det första så är den jättebra. Jag köpte den på Fyndik för alltså inte alls mycket, typ 13 kronor. För det första är det jättefin röd färg. Och så doftar den melon. Alltså, how awesome. Men den kommer jag såklart att spara. En av mina absoluta favorit röda läppprodukter. Sen så har jag lite gloss här från H&M. De vill ju spara. Spara. Och de här. Oj. Nej. Ska vi se. Så. Nu är jag på riktigt. Så. Jag har 2 stycken läppprodukter här ifrån Cubis. Och jag tänker att, alltså jag använder alla de här så att jag känner att de gör mig faktiskt av med. Plus att Cubis har faktiskt bytt namn nu. Så att de gör mig av med. De har bytt namn till Miss Beauty. Och här är en läppprodukt från Miss Beauty. Den kommer jag att spara. Sen har jag någon liten läppprodukt här ifrån Teknik. Ja, men den vill jag ändå spara. Vad är det här då? Ja, det var från KCKI. Men jag tror att de här läppprodukterna... 2 stycken läppstift ifrån Teknik. Knappt använda. Tror jag typ har swatchat med någon gång. De tänker jag i alla fall ge till kompisar. Eftersom att jag, om jag bara swatchat dem en gång så känner jag så att... Då kommer jag inte använda dem. Det var en röd och en brun läppprodukt. Eller läppstift. Och den här jag sparar ifrån KCKI. Jättefin. Här har vi lite läppen och jag tror att några av dem här är oanvända. Japp, den är från Teknik oanvänd och den är från KCKI oanvänd och den från KCKI är använd. Så då gör vi av med dem som är oanvända. Klinik vill jag spara. Lite läppen. De här läpparna vill jag spara. Lite NYX har jag här. Lite roliga färger. Den här älskar. Alltså NYX Butterglass är så bra verkligen. Jag har lite läppprodukter här ifrån L. Om jag får upp dem så. Ja, men den vill jag spara för den var väldigt fin färg. Så den sparar vi. Och sen den här. Alltså, jag hoppas ni ser att den är liksom röd, typ lite rosa. Så, nu har motorcykeln kört vi. Men det är så i alla fall att det här är typ lite röd, rosa. Och jag tror faktiskt inte att jag kommer använda den. Så att den gör mig av med. Lite lip... Vad heter de? Matte Lip Colors ifrån Elf. De kommer att spara. Isadora har riktigt bra läppprodukter. Victoria's Secret, alla de tänker jag kommer spara. För jag tror inte att någon av dem har torkat ut. Oj, den var ju väldigt tjock i konsistensen. Ja, jag tror att den ska vara så. Men jag tänker att jag kommer spara alla dem för jag tycker jag har fina färger. The Body Shop älskar jag. Och deras lip liner också. Alla dessa. Också lite roligare färger. De kommer också att spara. Lite mer Miss Beauty. Och då kan jag lägga dem där. Den vill jag spara. Spara, spara. Okej, det var allting så här. Alltså jag vet inte om jag kommer göra mig av med någonting härifrån. Alla läppsyl och sånt. Alltså jag tror faktiskt att jag kommer spara det här då. Lippbalm tint. Jag tror att jag vill spara den. Nej, men jag tror inte att det är någonting här. Här. Oh my god. Alltså jag har ju så här. Oh my god. Ska vi kan ta här? Jag bara så skippar det. Jag tycker vi bara sätter igång. Vi har 3 stycken som är med en sån här förpackning. En ifrån KCK och 2 ifrån Teknik.
Och jag tänker faktiskt att ja, men om allihopa. Tror jag. Alltså, för det första, hur snygga färger är inte allihopa? Helt galet snygga färger. Alltså, om jag inte använder det, alltså det är så onödigt då. Alltså att de gör mig av med, och de är ju bort till giveaway såklart. Och den här är jag så sjukt taggad på. Alltså, hur snygg. Hi-Fi Shine. Hur snygg ifrån Urban Decay. Den kommer jag såklart att spara. För att den vill jag verkligen testa. Jag har en som är i Grape ifrån Viva Diva. Ska jag bara kolla, jag faktiskt förpackning. Alltså, hur snygg förpackning. Jag har ju haft den här ändå ett tag och jag har fortfarande inte använt den. Fast det är ju väldigt snygg färg alltså. Nej, fan, nu får jag göra med den. Alltså, nu får jag skärpa dig. Okej, nej, jag gör med den. Okej. Sen har jag lite ifrån Victoria's Secret här. Jag kommer att spara den. Sen har jag här lite mer från Victoria's Secret. Jag har lagt mina Victoria's Secret typ mer i botten. Jag ska ha någon till här. Det kanske inte... Nej, okej. Den här kommer jag fall att spara. Jag har ju faktiskt mer bärs här. Jag tänker att ge bort den här också till giveaway. H&M vill jag spara. Den var väldigt fin. Men jag har aldrig använt den. Jag tror inte jag kommer använda den faktiskt. För jag har, alltså jag har sjukt mycket rosa. Om ni bara tar och tittar ner här. Vad ni ser? Bara rosa. Så att jag känner att den ger mig faktiskt av med. H&M. Jag har faktiskt andra haft rosa från H&M. Så att den ger också bort. Älskar H&Ms läppglans. Mer läppglans från H&M. Tänker också att jag ger bort. För att jag har ju till exempel den här från H&M som också är läppglans. Och jag älskar det. Den här är från Pierre Riné. I nummer 13. Supersnygg. Men alltså ni ser ju mycket rosa jag har. Så att den ger också bort i giveaway. Wow, det går bra nu. Här har vi lite mer. Här har jag faktiskt tre stycken ifrån H&M. Och jag tänker att den vill jag gärna spara. Och de här båda, alltså de är väldigt lika i färgerna. Ska spara ena kanske. Och se bort den andra. Det är i färgen Hawaii och Metallic Peach. Nej, jag ger bort båda. Alltså, wow. Okej. Sen så har jag en till läppprodukt ifrån QCKI. Den tänker jag också att jag ger bort. Har så himla mycket rött. W7, den vill jag spara. Och sen har jag bara mina andra Victoria's Secret. Ni ser ju, jag har massa här från Victoria's Secret som är just i beige. Jag ska bara kolla med. Och där, just det, det här måste jag lägga upp. Åh, gud, förlåt. Den här ska jag nämligen testa i en testa dollar som smink. Så den måste jag lägga upp, för den måste jag se. Sen så har jag lite läpppennor här från QCK. Jag tänkte säga nej, från W7. Jag ger bort båda dem. Tänker jag. Sen så har jag massa läppprodukter här. Oj. Nej, har du läppprodukter här? Ska vi se. Så detta var alla de läppprodukter som var i mitten här. Och som ni ser så har jag flera stycken här som är mindre, tre stycken. En röd, och ni såg den röda från W7. Det är exakt samma färg, så den gör ju bort. Jag hade haft en som var typ exakt likadan, som var öppnad. Så jag ger bort den oöppnade. Och sen har jag så mycket glitter, så jag ger faktiskt bort den också. Den här är från Therese Lindgren. I vanilla. Vanilj menar jag. Jag ger faktiskt bort den också till giveaway. Jag har faktiskt två stycken. En i apricot och aprikos. Jag ser för engelska. Oh, och en i kokos. Håll på att se kakorna.
En lite mindre ifrån Teknik, den tänker jag också att jag ger bort. En läpppalett ifrån QCKI, ger också bort. Och ett oanvänt läppsil ifrån Teknik, den ger också bort. Wow, alltså. Detta går bra. Detta är en läpprukt ifrån L'Oréal Paris. Jag har inte testat någon läpprukt ifrån dem, tror jag inte. Fast jag är röd. Nej, jag vill spara den faktiskt. Den vill jag också spara från Klinik. Den vill jag spara från Cubis. Spara. Och den här var så snygg. Kolla. Liksom brun, silverglittrig. Den måste jag ge bort till giveaway. Här, aj. Sleek lipstick, den vill jag också spara. Och ska vi se. De vill jag också spara. Ska jag lägga allting? Jag får lägga i knät. Ett svart läppstift ifrån Cubis. Den vill jag spara. Ska vi se. Miss Sporty, Kix, spara. Och nu undrar jag varför jag har så himla mycket så här inplastade grejer från Kix. Är för att jag ska göra en giveaway. Alltså jag sparar dem till framtida giveaway. Så att om ni undrar varför jag har så många inplastade. Så att det är därför. Och jag har nästan ut så mycket till den här giveaway. Så att jag känner att här är mer Cubis. Sparar också. De väntar faktiskt med sin andra. För att jag vill gärna rensa ut lite dry shampoos tillsammans med dessa läppprodukter. Det är därför. Klinik. Kix. Viva la Diva. Jag har faktiskt inte testat någon läppprodukt därifrån. Wow. Den vill jag nog ändå spara. Eftersom jag inte testat någon läppprodukt därifrån. The Body Shop. Den vill jag jättegärna testa. Den här. Nej, jag är faktiskt bort den. Älskar färgen. Alltså, wow. Ännu mer Kix. Alltså, herregud. Ska se om jag får ut allting här. Och sen är det två stycken läppbalsam. Ett ifrån Nick och ett ifrån Balmy. Och båda de tänker att jag kommer att spara. Så nu ska jag bara ta och lägga tillbaka allting. Jag ska lägga ner alla läppprodukter i den här påsen och samtidigt räkna dem. Så vi ser hur mycket läppprodukter som jag har gjort mig av med. Stycken läppprodukter. Jag vill inte lägga ner den här påsen för att ja, eftersom att den läcker. Men 32 stycken läppprodukter. Oh my god. Och alltså ser ni? Påsen är helt knökfull. Alltså det är helt den här påsen. Oh my god. Så nu har jag rensat alla mina läppprodukter och alltså wow vad mycket läppprodukter det är. Hela den här. Sen här är jag verkligen full den här kassen. Plus en till läppprodukt här som läcker då. Jag sa ju det förut. Men den vill jag inte lägga i den här. Men alltså hela den här, alltså det är helt galet. 32 stycken produkter. Oh my god. Och det är så mycket till giveaway. Alltså jag tror att det är typ. Alltså typ 25 stycken läppprodukter till giveaway. Alltså det är helt galet mycket läppprodukter till giveaway. Så det var ju superroligt. Men jag vill också bara påminna att jag har den här stora giveawayen på min kanal nu. Fanny Superstore heter jag på Instagram. Så gå in och tävla nu direkt. För ni vill verkligen chansen att vinna alla dessa produkter. Och som sagt, jag länkar giveaway-videon. Och också spellistan med alla mina rensningsvideos. Det blir ju toppen. Men i alla fall, jag hoppas verkligen att ni vill följa med den här rensningsveckan och har tyckt om den här videon. Så om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera så blir jag jätteglad. Syns nästa video. Hejdå!